Så där ja, nu är det dags. Nu ska vi ta ut ur kylskåpet den här nya rätten vi gjorde igår. Mette Blanco Fino. Italiensk specialitet. Ställer vi här. Och så börjar vi med att ta bort bananerna. Så. Sedan ställer vi alltihop här nere. Så där. Sen öppnar vi kranen här. Sen är det bara att spola på lite så här. Och det är snart färdigt att spola. Där ja. Så där ja, nu är den nya rätten klar. Mento Blanco Fino. Jättebra.